Jag ska prata om aritmetisk talföljd. Vi har pratat om talföljder som kan ha olika sorters samband. Till exempel Fibonaccis talföljd eller bara talföljden 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Vad som skiljer en aritmetisk talföljd mot andra talföljder är att en aritmetisk talföljd har samma differens, alltså samma skillnad mellan varje term. Vi kallar den här differensen för D. Samma differens. D. Mellan varje term. Vi kan till exempel ha talföljden 2, 4, 6, 8, 10 och så vidare. Det gör vi hela tiden plus 2 för att komma till nästa term. Eller talföljden 15, 12, 9, 6, 3, 0, minus 3 och så vidare. Då tar vi hela tiden minus 3 för att komma till nästa term. Så i det här fallet så skulle differensen vara 2 och det här är differensen minus 3. Om vi då vill veta ett godtyckligt element, alltså någon av de här, i en sån här aritmetisk talföljd, så finns det en formel som ser ut så här. AN är lika med A1 plus, i parentes, N minus 1 gånger D. Och då har vi ju AN, värdet på element N. Vi har A1 som är värdet på första elementet. Värde på element nummer 1. N är vårt platsnummer eller ordningsnummer. Det är alltså det som talar om vilken plats vi är ute efter. Om vi är ute efter tal 7 i talföljden så är ju N 7 då. Och så det, differensen. Det är den här formen som vi kommer använda hela tiden. För att ta reda på en massa olika saker. Till exempel kan vi få ett problem så här. En talföljd har elementen A1 är lika med 2 och A2 är lika med 7. Vad blir A7? Då vill vi ju veta det, hitta det. Då finns det två sätt. Det första sättet fungerar bara när man har två element nära varandra. Som i det här fallet 1 och 2. Eller 2 och 3. Eller 3 och 4 och så vidare. Och det andra sättet fungerar för alla olika. Om vi tar den första då. Det är ju alltid då A2 minus A1. Skillnaden mellan A2 och A1. 7 minus 2. Man kan också använda sig av formeln AN är lika med A1 plus N minus 1 gånger D. Och då vet vi A1 och vi vet A2, så då stoppar vi in det i den här formeln. Du får att A2 är lika med 2 plus 2 minus 1, därför att för A2 så är N2 gånger D. Och det ska bli lika med 7, för A2 är ju 7. Och då får vi ju 2 plus 1 gånger d är 7. 2 plus d är lika med 7. Och då måste ju d bli 5. Så det här, den här metoden, den fungerar för oavsett om ni har dem nära varandra eller inte. Ni kan ha A1 och A13.
det fungerar ändå för att få ut det. Nu ska vi hitta A7 då. Då använder vi vår formel. AN är lika med A1 plus N minus 1 gånger D. Och vi vill veta A7. Så då är N 7. A1 är fortfarande 2. Plus parentes N minus 1. Parentes 7 minus 1 gånger D som var 5. 2 plus 7 minus 1 är 6 gånger 5. 6 gånger 5 är 30. 30 plus 2 är 32. Ja, 7 är alltså 32. Så genom den här formen kan vi då ta reda på D. Och vi kan ta reda på fler element.